Lisa, dotter till Louise. Hur glad tror du hon är över detta priset? Jag tror att hon är jätteglad. Jag vet att hon önskar att hon skulle kunna vara själv. Så jag tror att hon, om hon nu är vaken i Thailand och ser det här live, skulle vara jätteglad. Mm. Jag hoppas det. Vad skulle du vilja hälsa henne? Att vi gjorde det! Igen! Ja. Men att vi har det bra, tänker jag. Ja. I hennes ställe. Mm. Kul. Väldigt. Kan du bara kort berätta lite om Louises resa? Det har gått ganska snabbt. Ja, det har gått jättesnabbt. Jag vet inte hur man ska göra det på en kort grej så här. Men hon är jättestark och jättetuff. När jag satt och tänkte innan vad jag skulle säga om vi skulle få ett pris. Så var jag så här, men min mamma är som Pippi Långstrump. Liksom. Så. Hon är stark och hon är envis och hon är finurlig och påhittig. Och så går hon alltid sin egen väg. Det finns ingen som kan styra henne liksom. Det är en Pippi det där. Hur mycket betyder ni två för varandra, har du sagt? Jättemycket skulle jag säga. Min mamma betyder nästan allt i mitt liv. Nu, min sambo också då naturligtvis. De får dela på den platsen. Och jag tror att hon skulle säga detsamma. För hon skulle inte kunna klara det här helt på egen hand. Så att det stödet som jag kan ge henne är ju jätteviktigt i de här sammanhangen i alla fall. Framåt här nu, hur tänker Louise då? Det är ett fullspäckat år. Det är först en tävling i Belgien tror jag. Och sen ska vi till NM i juni. Och efter det är det EM i Göteborg. Så det är på hemmaplan i år. Det är i alla fall i Sverige. Kunde ha varit på Gotland, det hade varit lite roligt. Men det är planen för parasporten. Sen har hon ju en annan plan också, att hon skulle vilja debutera Grand Prix med den här hästen. Och komma tillbaka bland alltså på en frisk tävling så. På högsta nivån igen. Det är hennes mål. Mm. Inga små mål? Nej, men det har hon aldrig. Nej, men det finns inte. Små mål finns inte. Då är de kortsiktiga och sen hon har alltid siktet högt. En sista hälsning till Louise. Jag längtar till hon kommer hem. Ha en jättetrevlig kväll. Tack så mycket. Tack.